Här mer eller går det? Ska du stå lite närmare eller nej? Nej, det går bra. Så. Det är perfekt där, så jag tror ni kan köra när ni känner för det. Så där, solen har hittat tillbaka igen när vi står ute i värmen. Är du en hur är ett perfekt Viljan-väder? Är det en sån här sommardag eller är det vinter och gött eller? Nej, jag gillar ju värme, men fotboll så är det bäst om det är runt 18 grader, lite mulet, vindstilla och duggregn in mot 70. Då blir det riktigt ångest på grejerna, så att, okay, gillar vi. Ja, så det tror du inte match idag då i alla fall? Nej, exakt. Ja. Om vi blickar tillbaka till i tisdags där förlusten borta mot Stenungsund. Vad har vi sagt om det? Vad var det som hände där? Nej, det var en jämn fotbollsmatch. Avsluten tror jag var 9-8 till dem och vi släpper in ett hörnmål i 85. Så att vi följer i slutet där, men överlag så är vi inte nöjda med insatsen. Vi släppte det ganska fort efteråt, för vi vet om att nu kommer vi in i en period med mycket matcher i ligan. Men vi behöver bli bättre i många saker, det vi kände direkt efter matchen. Och det vi försökt jobba på nu då, inför nästa match. Hur laddar vi om inför morgondag mot Lund där nu då? Det var det jag var inne på, att vi släppte matchen ganska omgående i Stenungsund. Försökte få till två bra träningar. Och framförallt liksom kraftsamla energi i truppen. Både från ledarhåll och klubbhåll och spelarhåll. Och bidra med det man kan inför den här matchen nu som blir väldigt, väldigt viktig. Ja. Det är ju fortsatt lite problematiskt att få igång målproduktionen. Sen det är ju, våra anfall har ju haft problem med skador och sjukdomar och det är ju, sätter ju säkert sina spår där. Men om man ser till planen, vad är det som behöver ändras för att få fart på anfallsspelet och målproduktionen? Vi har ju försökt skruvat på vissa saker i vårt anfallsspel så att spelarnas egenskaper ska komma till sin rätta så mycket det bara går. Och vi tycker att vi har börjat hitta saker som vi kan bygga på. Och sen har det att göra liksom med kvalitet och form och så vidare. Mm. Där är vi inte riktigt ännu, men vi hoppas ju att vi kan få ordning på det ganska fort där, för det kommer vi behöva. Mm. Vårt försvarsspel har varit hyfsat bra, men det är bara erkänna alla vet att vi måste bli vassare framåt. Lunds BK kommer på besök. Vad väntar oss ute på planen i och med att det är de som är motståndare? De har ju gått bra ännu de första 9 matcherna. De ligger uppe i toppen, så att det är ett bra lag med många bra individuellt skickliga spelare. Spelat 4-4-2, två bra forwards. Så att, som alltid har vi bra koll på motståndarna, men vi vill ju verkligen satsa på att göra en egen bra insats för att förtjäna och vinna och ta 3 poäng. Är det några skador eller sjukdomar i FCT-lägret? Berntsson missar matchen på grund av skada. Sen har vi ju 3 avstängningar med Sundström, Mogren och Oskar Ed som fick rött kort i U19-match som också är avstängd. Okay. Sindres tillbaka i truppen. Stort tack för att du tog tid. Lycka till imorgon. Stort tack.